God morgon, ny duschad och ny tvättat hår. Alltså ni anar icke hur skönt det är. Jag reagerar nu på kräftorna igår. Nej men, skriv och släkt. Jag tror faktiskt jag gjorde det. Och på vilket sätt det är? Jo, på att det sved sinnessjukt i mina ögon, inte på. Jag kan förklara det så här. När man hackar lök så kan det ju börja svida på ögonen. Men detta kom inifrån. Och jag hade inte tagit när jag hade ätit mina kräftor. Eller under tiden så hade jag inte tagit på mina ögon. Det är jäkligt onödigt. Alltså, nej. Ska vi ta fram en tablett där till nästa vecka i och med att det är måndag imorgon. Jag ska visa er vad jag har handlat. Jag har blivit av med en sak bara. Nu ska vi se, ligger den här? Nej. Jag tror att den ligger kvar i mammas väska. Men den ligger inte där, för jag har lagt grejerna där jag ska visa. Och jag har kollat i där. Här ligger den inte, för här har vi använt och diskat upp. Alltså, detta är lite spännande faktiskt. Jag kan ju liksom inte missa den heller. Nej, nu är det rejäl. Då får jag visa den nästa helg istället. Och det är ändå en sak som jag ska ha med mig. Hade jag tänkt mig, för jag har en bra midjeväska idag. Men jag tror att den börjar jämma sig, för jag har rätt tunga grejer i den. Mm. Men nu är det frukost. Jag måste dricka vatten. Jag är inte helt hungrig idag. Jag ska äta lunch med min kontaktperson. Om några timmar i och för sig. Men ändå. Jag vill ändå få i mig lite energi. Men efter frukosten. När jag har plockat undan och så. Ska jag faktiskt visa vad jag har handlat. Det jag har här. Så det ska bli. Alltså jag är så nöjd och stolt över vad jag har handlat. Jag är faktiskt där. Tillbaka. Nej, jag blev inte nöjd. Jag vill inte att den ska luta. Jag vill ha den så rak som möjligt. Men jag kan inte ha den för rak, för då ramlar telefonen. Jag har provat. Och nu har jag det andra stativet. Jag har två stycken. Ett lite högre. Så du kan justera hur jag känner för det och sånt. Och sen har jag det här lilla. Så detta har jag när jag tittar på YouTube. Och detta tänkte jag ha när jag spelar in helt enkelt. Så att det är så. Jag är så nöjd med det här. Nu tänkte jag visa vad jag köpte igår. Nu är det så att det fattas lite grejer. Ska vi se här. Den ena saken kommer jag inte berätta vad det är för någonting. För det kan jag visa nästa helg. Eller kanske tidigare. Vi får se lite. Och sen köpte jag presentpapper till mig själv. Fast jag har gett till mamma. För att när hon köper presenter till mig så kan hon använda det. Som jag vill ha det liksom. Alltså det är presentpapper. Man tar i sönder det. Och det var billigt. Det var faktiskt. Jag kommer inte säga vad de grejerna kostar. Jag känner lite så att det kan trigga folk. Detta kan trigga folk ändå. Att jag visar upp vad jag har handlat. Så om ni inte vill se det här så titta inte. Ni som vill veta, fortsätt. nej, jag har presentpapper. Och det var Frozen 2 faktiskt. På båda två. Och jag har så svårt att förstå. Alltså det står när man kommer in på i skyltfönsterna att det är så och så på saker och ting. Kan det stå 20-50% på priset helt enkelt. Så men jag tar det som att det är det i hela butiken på allting. Och det är inte alltid så.
Så där fattar inte jag, där kommer mitt handikapp in helt enkelt. Och jag tror inte det är bara på grund av mitt handikapp, jag tror att det är allmänt. Jag tror många gör oftast det felet. Jag var inne på New Yorker, eller mamma och jag. Jag hittade en sak där. Den hade inget pris på sig. Och jag fick den väldigt billigt för att de ville bara ha av med det. Och det är någonting. Jag höll på att säga vad det var för någonting nu ändå. Men som sagt, det kommer antingen under veckan eller slutet mot helgen. Helt enkelt. Och sen, vad var vi någonstans? Alltså, mamma köpte klockor på Europen. För hon hade presentkort på hela centret. Eller där. Var var vi någonstans? Mobilia. Och de har ju lite så att man. De har olika, vad heter det, hus. Så man kan gå utanför. Och gå ut om och gå in i ett annat hus. Och är det andra affärer helt enkelt. Så då hittar vi Europen. Men man vill ha som sagt. Klockor, hon hittade jättefina klockor. Hon köpte faktiskt 2 stycken för hon hade pengar till det på presentkortet. Och jag blev lite sotis faktiskt på en av klockorna. Det måste jag erkänna. Men jag är ju mer för digitalt faktiskt. Så det, och älskar när det är genom telefonen och lite så. Jag vill inte ha urtavla så. Så jag ska efter denna klockan så ska jag köpa en som är som Apples egna sportklocka eller vad man ska kalla det för. Lite den varianten men inte alls i den prisklassen. Det kommer aldrig gå. Men i alla fall så blev det. När vi var där så gick vi in och käkade lunch igen. Och så sa mamma jag vill inom på Åhléns. Efter vi hade ätit där så var det lite toalettbesök först och lite så toaletten. Jag måste ju byta om och oftast när man är på sådana köpcentra så är det sådana små toaletter. Så det, oftast är det liksom så man backar in och går ut. Men man kunde faktiskt rotera faktiskt, det var rätt skönt. När jag står där och meckar med mitt för att jag måste byta om, byta tröja. Så är det en sån fläkt till händerna. Jag kan inte detta ljud oavsett hur jag än mår. Om jag mår jättebra den dagen eller om jag skit och så här. Men jag fick släppa allt. Jag fick hålla för öronen. Jag klarar inte av det ljudet. Det funkar inte. Jag avskyr dem så mycket. Jag gör faktiskt det. Så att det tog lite längre tid än vad jag hade tänkt mig överlag. På grund av den situationen. Men annars gick det bra. Sen var det direkt mot Åhléns. Jag hittar inget speciellt. För det är väldigt rörligt. Det är väldigt tomt. Det är mycket folk. Alltså lite så. Men så kommer vi nog till. Vad ska man kalla det för? Barnavdelningen. Och då hittar jag ju den här. Harry Potter som jag visade igår. Jag öppnade upp den. Det är ju sån samlarobjekt. Jag visste faktiskt inte det. Så man då får bland annat. En sån här. Som man ska. Jag tror att man får det i varje sån. Och jag har nog tittat på de här grejerna. För att det är Harry Potter. För jag tycker om Harry Potter väldigt, väldigt mycket. Men så är jag så snål. För jag tycker det är väldigt dyrt med såna här saker. Om jag hade haft en annan typ av inkomst som hade gynnat mig mer på ett annat sätt så hade jag köpt det här. Och jag blev lite så, jaha, öppnar jag upp här och så tittar jag på denna. Då kan jag få vem som helst utav de här. Och allting var ju i små påsar helt enkelt. Lite så. Sen öppnar jag upp en som jag känner och klämmer. Och jag känner var det en liten figurgrej. Och så öppnar jag upp. Men så var det liksom Harry Potters uggla. Hedwig. Jag har lite svårt för att uttala hennes namn. Och jag blev lite så. Har jag fått Harry Potter? Och det var 2 kvar. Och jag kände liksom, ska jag ta den andra istället?
Men jag annars tror jag inte gjorde det. För jag höll fast vid den här. Och sen tar jag en annan som, det var en lite större sak i den. Och så var det hans koffert. Hans, eller resväska eller vad man ska kalla det för. Och jag liksom, shit, jag har fått Harry Potter. Alltså, jag blev så glad. Jag kände liksom bara så, bara slät upp alla de andra grejerna typ. Och byggde ihop vad jag behövde bygga ihop. Jag blev så jätteglad över att jag inte bytte den här. Och jag, den ska stå någonstans, alltså, jag vet inte var, men jag är så nöjd. Och sen gick vi, sen var vi klara där så att säga där uppe, för det var, man kunde åka ner med rulltrappor. Och då, jag vet inte vad vi tittade på när vi kom ner, för det var ingenting som intresserade mig. Jo, jag ville titta på krimskrams, men vi bara går förbi, som tur är. Och krimskrams för mig är ju örhängen, smycken och sådana grejer. Kommer till böcker. Jag älskar böcker. Jag vill kunna läsa mer än vad jag klarar av egentligen på grund av min dyslexi, men jag försöker verkligen. Och jag försöker ta i tur med en bok just nu som är, den är inte trög så, men det, jag vet inte, det är någonting jag, när jag väl läser så fastnar jag, men den kan ligga väldigt länge innan jag liksom tar upp den, för jag läste och försökte det kliar. läste, vad är det? Nej, det var inte Twilight, nu gör jag. Lisbeth Salander. Ni vet, de tre böckerna där. Och jag, alltså jag kommer ihåg att jag var, hade så svårt för att lägga mig ifrån de här böckerna. De var så jäkla bra. Jag hade lyssnat på dem på ljudbok först. Så när jag lyssnar på ljudbok först och sen läser böckerna, så kan jag läsa dem på ett annat sätt. För då hör jag. Alltså, men ändå så, det låter jättekonstigt för någon som kan läsa. Jag förstår det. Varför höra dem först på ljudbok och sen läsa dem själv? Det är bara onödigt. Inte för någon som har dyslexi och någon inlärningssvårigheter. Och jag kommer alltid ha det, oavsett hur gammal jag än kommer bli. Så det, boken blev någonting helt annat. Så att, jag kommer ihåg, vi kör från Malmö, jag och mamma in på motorvägen och hem. Och så säger mamma, vad ska du göra när du kommer hem nu då? För det var lite, det var tidigt liksom, vi skulle lämna varandra. Jag ska sätta mig och läsa min bok. Alltså det var verkligen så, plattan i mattan, jag vill bara läsa min bok. Alltså jag vill ha den känslan, och jag har inte den känslan till den jag läser nu, tyvärr. Ibland kan jag få sån snilleblixt i hjärnan liksom. Oh, jag ska läsa. Det är sån kick av något slag. Men den går över ganska fort igen. Så att, jag vet inte. Men, tal om böcker, så hittar jag tre stycken själv. Och jag är så stolt över att kunna visa de här. För att jag köper aldrig böcker som är helt nya. Jag köper oftast, ja, helt nya. Men nästan ljuger. Halvt. Men nu kan ljuga halvt. Jag störde mig lite där på den. Jag kan köpa på City Glass Pocket. Jag älskar Pocket. Det är de bästa böckerna som finns ever. Jag har lite svårt för Palm. Men i alla fall, med böcker på CityGhost, alltså de som är, man kan köpa för tre för någonting i pocket, det är ju, de är lite billigare varianter och lite så, det är för sig nya böcker också, men jag skulle aldrig kunna ta en bok som kostar liksom 150 spänn, skulle aldrig lägga pengar på det, never ever. Så här var det. Alltså jag blev så glad över att jag hittade de här böckerna överlag. För att jag har inte tänkt mig att vilja köpa dem. Så om jag hittar dem så hittar jag dem på second hand eller någonting sånt. Men jag har inte varit på second hand på jättelänge nu, känns det som. För när vi var på semester nu så kände jag att det var ingen bra semester. Så att
Jag måste uppleva det där igen med second hand helt enkelt. Men böcker, jag köpte böcker. Alltså nu är jag bara läsa. Skita i den jag håller på med och bara börja här seriöst. Men jag får tagga ner lite och liksom så här. Men håll i er nu. Nej. Jag köpte den här. Jag har Monster sedan tidigare. Jonas Lundell. Det hade jag säga fel. Och den har jag lånat ut till en personal så många omgångar. Men hon glömmer att läsa den. Hon vill läsa den först innan hennes son läser den. Jag har gjort den förklaringen tidigare. Jag vet inte hur gammal sonen är. Men det är inte mitt problem. Så detta är uppföljaren utöver Monster då, om jag har fattat det rätt. Och lite så. Och sen hittar jag den här också. Så vad jag vet så har jag alla tre böcker. Jag vet inte om de har kommit ut med fler. Jonna har gjort en också. Men jag hittar nog inte den. Jag vill att Jonna ska ha gjort en också. Eller så är det Jonna som har gjort denna. Jag kan inte... Jag kommer faktiskt inte ihåg. Det var 40-50% på böcker. Eller i butiken överlag. Så. Och sen hittade jag. Alltså jag köpte tre böcker. Alltså som sagt jag är så stolt. Jag tog den här också. Jag är lite rädd att jag har köpt den här tidigare någonstans. Jag tycker jag känner igen den. Eller så är det bara en bild man bara känner igen helt enkelt. Och det är pocket, den är tjock. Det är bra textilen. Alltså liksom. Och jag tycker om Jonas Gardell. Jag säger det till Joakim. Jag förväxlar de två namnen. Jag menar Joakim men säger hans namn. Det blir lite fel där. Och det är inte meningen så. Men jag är jättetaggad på denna. Och naturligtvis. Jag är så taggad på den här. Jag tänkte köra denna först. Utöver den andra boken naturligtvis. Sen ska jag ju läsa ut. Och sen blir det denna. Och sen tar jag nog denna emellan. Och sen tar jag denna. För jag är rädd att det ska bli för mycket av dessa här två. Faktiskt. Men som sagt, jag har det jättesvårt för perm. Jag vet inte varför. De blir ju lite större i helhet och lite så. Så att, ja. Men jag har att läsa nu 3 böcker som bara kommer att ligga och vänta helt enkelt. Och sen när vi var färdiga där på centret överlag i Malmö. Så kör vi då hem till mamma. Hon lämnar av sina grejer och sen därifrån till centret. Hej. Och Gudjus ska in på apoteket. Och sen fråga om den här hållaren till tabletterna. De hade inte den men de hade bara på hemsidan. Så jag måste beställa den där. Och sen så vet jag inte varför vi ångrar oss. Vi är på väg ut. Jo, vi skulle till apoteket Hjärtat. Därför de har det också på centret. Utöver vanliga apoteket. Och när vi går upp mot och så är det lite avdelat. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Men så ser jag Dressman. Och jag liksom bara, ding! Jag måste ha mina boxershorts. Mina kalsonger. Så vi går in där direkt. Alltså vi går dit och så... Ja... Jag vet inte. Det var en man som stod där. Han var väldigt uppsnofsad. Med skjorta, kavaj. Alltså väldigt snyggt så här. Så väldigt bra ut också. Och jag liksom bara, ah nej, det står en kille där inne, sa jag. Jag menar ju man. Men ja, det är det första som kommer upp i hjärnan. Och mamma, ja, men vi struntar i det. Vi är liksom, du behöver grejerna liksom. De senaste gångerna har det varit tjejer där gärna. Yngre tjejer faktiskt. Och de är så bra. De tar sig tid. Där är en som pratar lite för fort.
Men annars tar de tid till en, de lyssnar på en och alltså liksom så här. Men jag vet inte, jag vill inte skämmas över att jag måste använda boxer shorts. Men ja, jag vet inte. Det kändes bara jobbigt att han var där. Att det var en man som stod där inne. Men det är ju jättelogiskt att det ska vara det. För det är ju ändå dressman. Och han var så trevlig. Och han var så hjälpsam. Och jag behövde 2XL som jag har pratat om. Och där var inte det i svart. Jag ville ha det. Jag går in och kollar om där är bakom. Där, bakom whatever. Ja, helst 2 stycken. 2 stycken är på utgång förhoppningsvis. Och han tog ut 3. Så han, jag tog 2. Och en skulle hängas upp där ute helt enkelt. I butiken. Och han var så trevlig. Och i och med att jag köpte 2 stycken. Jag hade 50 kronor. Som jag la på de 2. Och sen behövde jag köpa en påse till också. Och sen. Annars brukar jag faktiskt inte vilja göra det. Men i alla fall så. Oh my god. Seriöst. Nu blev det lite mycket här. Så fick jag 50% igen. Eller 50 kronor igen. För att jag köpte 2 stycken. Och här är de. Ding. Alltså de är så sköna. Alltså de, alltså seriöst. Fast du är en kvinna som jag. Eller en hen. Som jag ser mig själv som. Jag är både och. I och med att jag bland annat köper på häravdelningen. Alltså prova. Om du inte hittar trosor som känns bekvämt. Du vill ha lite längre ner. Jämte till knäna typ. Alltså prova. Prova. Alltså seriöst. Här är den andra. Så de ska jag ta med och tvätta nu på tisdag. Och jag ska faktiskt vara ledig. Nej, vänta nu. Det är nästa vecka. Men jag, här har jag nu. Och så har jag sen tidigare. Så jag har 9 stycken. Så jag har så det går runt på en vecka. I och med att det är 7 istället för 9 dagar. Så det är perfekt. Det är så perfekt. Men jag kan inte byta om. Det är inte så många så att det går. Jo, på en vecka går det nog på 3. Ja, men det gör det ju. Så då kan jag faktiskt byta om. Då ska jag inte liksom. Men där har vi en vecka här. Har vi ju ny. Så det är ju jätteskönt, verkligen. Faktiskt. Det var de grejerna i och med att jag inte visade den som jag inte har sagt vad det är för någonting. Och det här inslagningspappret. Eller 2 stycken inslagningspapper. Men det med boxershortsen, det var ju alltså det var ju utöver andra pengar liksom så. Men i alla fall det var det. Det var det. Nu ska jag plocka undan haj. Jag har pratat i 20 minuter. Jag har inte blivit avbruten. Nice. Så liksom, ja. Oh my god, nu blir jag trött. Nej, men jag ska lägga in dem i stora rummet. Där de ska vara. Och de ska läggas i tvätten, boxershortsen. Så böckerna i stora rummet. Och boxershortsen som sagt i tvätten. Så. Jag har fixat lite här. Som sagt, denna blir till YouTube när jag tittar på dem. Och här ser lite rörigt ut så. Men. Och sen har jag justerat. Vad tog den vägen? Där. Syns inte jättebra. Den. Där. Den står på det hjärtat där också. Men det är bara för att jag måste. Alltså den kommer att vara så. Jag har hittat en bra inspelnings. Vad ska jag säga. Ja. Ja men gud. Den står bra där när jag ska spela in och när jag har FaceTime. Så att jag kan både ha FaceTime liggande och stående utan att jag ska bli irriterad över situationen. För det, ja, det är som det är. Jag är lite så. Ja, precis. Jag är som jag är.
Faktiskt. Ska vi se här. TV var inte på. Jag tänkte stoppa lite. Jag tänkte vad skulle ha redigerat. Men jag orkar faktiskt inte. Jag skulle behöva lägga mig ner och vila mig en stund. Men jag hinner inte just nu. Men jag kommer att hinna efter mitt lilla mellanmål. Vid 11-tiden tänkte jag. Jag ska sätta den på kvart i elva. Jag köpte mig ett Kinderägg igår. Och jag fick Elsa. Och detta är Frozen 2 helt enkelt. Alltså, för den här med Harry Potter. Att jag fick Harry överlag. Och, alltså liksom seriöst. Yes, yes, yes. Nej, jag ska sätta bara lite på TV. Om det inte är någonting så blir det filmen som jag är i. Och bara chill. Men jag avslutar nu faktiskt. För det blev väldigt långt. Där med när jag skulle visa grejerna. Så att jag tar och avslutar nu. Och så kan jag uppdatera er kanske imorgon. Med hur det gick med mig och min kontaktperson. Jag har inte för att det skulle hända något. Men liksom... Ja, ibland är det bara skönt att kunna få prata helt enkelt. Yes, yes, yes. Men vi ses imorgon som sagt med en ny uppdatering. Så ni får ha en bra eftermiddag kväll. Ja, det blir det väl. Det är snart lunch. Det är förmiddag fortfarande. Men förmiddag, eftermiddag och kväll.